Alle deine Kapelle. Thank you.
stannar på 17.24.
Nej, det här är inte bara tre, det är två.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Klassen och så har vi kunnat få en
rätta mellantiden. Det är efter Ola Karlsson här då. Efter mellantiden med den körningen. Då ska vi se om vi kan hålla hela vägen in här. Thank you.
den andra åket. Och vi ska se vad man kan få för mellantiden. Han hade 13.55 i första. Här kommer Andersson. Han får en mellantid på 14.08. 14.08 noterar vi då för Andersson. Peter Lindgren ifrån Söderhamn. Och här kommer då junior. Han är mot mellantiden. Där stannar bilen för honom, men han får ju faktiskt igång den igen. Och 15.26 klockar vi honom för upp till mellantiden. 15.26, han hade 15.25 i första åket. Peter Lindgren. Där är han. Han hade upp till mellantiden. 14.70. 14.70 här var han 14.77. Då var det 700 delar sämre på honom i det här åket upp till mellantiden. Här kommer Lasse upp emot mellantiden. Han hade första åket 14.72. Här kommer honom på 14.69 och då var det 2700 delar sämre för honom så här långt i det här andra åket. Slutheaten i första åket för Lasse Nygren, det var 39.17. Och det är väl då den han ska förbättra då. Arvidsson ifrån SNK Söderhamn är nästa man på gång. Han hade 14.42 upp till mellantiden. Här kommer Lasse Nygren, 14.42 ska han förbättra här våran 14.33. Då går det 900 delar bättre så här långt för Lasse Arvidsson ifrån Söderhamn. Och tränar Dian Magnus Olsson upp mot mellantiden och klockan på 14.09. Då jämför vi det med 14.05 från första åket. Då åker han ju ganska lika fort på så här långt i båda åken. Magnus Olsson ifrån Ljusdals RC. Här har vi starten med 307 och det är Lars-Åke Åklund som får en mellantid på 14.07. Han hade 13.59 första åket. Han får en lite sladd här då på asfalten så att han tappar ju dyrbara tiondelar då Lars-Åke. Vi ska se om han kan förbättra sin Henrik Hedberg. Och då är det förening från första åket. Kjell Isberg som står avgång. Isberg hade upp den här tiden. Han har 13.81. Det var två tiondelar sämre i det här åket där man var i första Kjell Isberg. Då ska vi se om han kan ta igen de två tiondelarna och även ytterligare någon tiondel för att tvåan ifrån första åket och tvåan det var ju Dan Lundgren ifrån Söderhamn. Han hade upp till mellantiden 13.10. Här kommer Lundgren och smiter halvbanan hit här och han får en mellantid på 14.14. 14.14, då går det lite för sakta då i det här andra åket för att det ska vara riktigt bra och för att man ska kunna straffa Per Henrik Hedbergs tid. Där kommer han väldigt bra i alla fall då Hedberg för att visa att det går att åka fort även här i andra åket. Vi ska se om här. 15.55 i första åket. Här kommer Per Henrik på en mellantid på 14.02. 14.02 klockar vi då Per Henrik på i det andra åket här. För nästan startande och då är det Charlotta Henningsson ifrån Sverigekusten över gång. Vi ser på den här spåren. Här går det faktiskt närmare sekunder fortare, 14.55. Då har hon hittat ett bättre spår så här långt Charlotta. Då ska vi se om hon kan förbättra sin sluttid och även på 41.84. 69 klockan vi honom för en mål. Ska vi se om Laurin klarar av att prestera en bättre tid. Här är han ute och ute på egen spår. Laurin. 14.74 ska han förbättra här på våran 14.15.29 till och med. 15.29 för Peter Laurin. Var en halv sekund sämre än vad i första åket upp till mellantiden. Här kommer han då i sin sav 900. Han hade upp till mellantiden. Här får han 14.77. Då går det 4 tiondelar bättre då. Så långt för Åke Holmbom. Det är den andra bästa mellantiden i det här andra åket.
Han åker in för ordens gång. .05 plockar vi honom för han hade 14.15. Sen gäller det att ta en växel i taget då när man kommer där uppe för att det ska gå riktigt bra. Nu tog han väl flera kliv på en gång tycker jag, och det tjänar man väl hela tiden. Och då förbättrar han sin mellantid med 4200-delar Stefan Schien upp till mellantiden. Thomas Bäck är den nästa man från SMK Söderhamn och han åker in på Lyxhagen bubblan. Och här har vi då 13.95. Det var den mellantid på 13.84. Så han är 1100-delar snabbare då så här långt i det här andra åket. Startnummer 2 hade mellantid i första åket på 13.79, här för han 13.82. Då åker han i parentes med vad han gjorde i första åket. Och fick vi en röd flagga här. Klockan av honom för tillverkning för ståket, där får han 13.04, då är han ju bra på gång då, han är 9 tiondelar bättre än i första åket då, Johan Lindberg. Ingvar Bergström, 13.21 här var till mellantider. Klockar vi honom för, och det är ju 1100-delar sämre då man hade först åket Ingvar Bergström. Med Volkswagen Mankel här. Först åket är bara 12.57. Och vi kan ju konstatera att i klassen bilar som låter mycket så ligger de väldigt bra till Per Örn. Då är det Robert Johansson på gång och det är han som leder 2.73 meter. Det här är ganska stort. Då ska vi se om han kan komma upp Tommy här. Här får han en tid på 12.36. Han hade 12.92 i första åket upp till mellantiden. Men 12.07 hade Tommy Eriksson i första åket. Han är 2900-delar efter honom då. I Rolf Eklund kommer då här i sin blåvita bil. Han hade 12.55 upp till mellantiden i första åket. 12.00, och det är ju faktiskt snabbare än vad Tommy Eriksson var. Han hade 12.07 han i första åket. Då ska vi se om vi kan ge Tommy en match då om segern här i kvalen. Här är det andra åket, så han har inte bästa med hela tiden Tommy. Det är inte klar. Jajamän, 600-delar bättre åker han då Tommy än vad Rolf hade. Då ska vi se om han kan putta sin sluttid då även Tommy Eriksson 32.89. Fem gånger vad han kan prestera. 12.50 är en fråga som är. Här får han 12.53 och det är en bra körning även i det här åken av Häggström. Han har ju samma mellantid och stort sett som han hade första. Och då ska vi se där han blir rädd i kroken. Det här gick ju bra. Nästa man är då här bakaren, Johnny Widersson till Sjöfors. 14.03, det är 13.03 i första åket upp till mellantiden. Här får han 12.97 då för Widersson. Då ska vi se, han åkte ju av även han i det här andra asfaltpartiet i första åket. Det var just där han åkte av, nu tar han det dit. Per-Åke Svensson, han låg 34 upp till första åket. Han har 13.89 upp till mellantiden här åker han, det 14.36 i första. Så har han förbättrat sig då en halv sekund nära nog. I sin Volvo 240 han hade 13.28 upp till mellantiden i första åket.
12.99 klockan var ungefär. 12.99 för Håkan Holmqvist. Och då förbättrar han sig då 2900 delar från första åket upp till mellanstaden. Man gör en Nyberg som är nästa månad. Han ligger 32 efter första åket. Och... 14 efter den här tiden. Här har han en tid på 13.27. Då åker han ju 8700 delar bättre då i det här andra åket upp till mellantiden, Göran Nyberg. Det är bra, det är 13.09 understyr lite där från honom, så han höll på att ta den halvmalen i ytterkurvan här, men det gick alldeles precis. Då ska vi se vad Jens kan hitta på första åket, och upp till mellantiden hade han 13.88. Mellantiden på 13.91 hade 13.88 första åket, och det står en Ford Escort i programmet, och jag tyckte jag såg lite fel förra åket, men den här gången var det Tommy Nyström från Sundsvall och åker i en Volvo 240. Och han hade i mellantiden första åket, här får vi mellantiden på 13.14 noterar vi för honom. Och då har han ju alltså förbättrat sig 6100 delar då från första åket Tommy Nyström. Då ska vi väga 6 för oss man passerar honom. Så här lär vi förbättra tiden för att kunna ta oss till finalen imorgon. Men tiden för att åka den här och noterar 12.45. 12.45 och hej och vad det går, för det är ju absolut bästa tiden i den här klassen upp till mellantiden för Englund. Så här har vi ju fristat. Kommer då Patrik Sjöqvist som tar 900 och vi klockar honom för 12.54. 12.54 och då är det den tredje bästa mellantiden. Han är bara 900 delar efter Englund som alltså har den bästa då för närvarande. Startar med 23, det är Kent Andersson. Han ligger på 32 plats för närvarande. För att förbättra sig för att gå till final. 13.06 klockade honom för. 13.06 jämför med 13.51 i första åket, utan 4500 delar bättre. Det är 13.80 han. Ola Klinga hade i första åket 13.51. Vi får se om man kan förbättra den. Här var han 12.93. Ja, 12.93 då. Förbättrar sig 5800 delar. En god kling upp till mellantiden. Ska vi se om han kan förbättra sig ytterligare då upp emot målet. En kvalplacering vad jag kan förstå. Här kommer han på 13 plats efter första åket. Han hade 13.01 i mellantiden. Här får han 13.12. Då går det 1100 delar långsammare än vad det gjorde för honom i första åket då. Patrik Karlsson hade 36. Han fyrar den undan efter den bästa mellantiden som Per Englund har. Och han är helt klart med och här Norén i och har att med stoppstriden att göra en startplattan. Och där har vi honom iväg och klockan rullar då för Thomas Arnesson. Och 13.13 ska han då först och främst förbättra upp till mellantiden. Det är en bra mellantid. Det är 2500 delar sämre bara än vad bästa tiden på Per Englund är det. Så att då har han ju förbättrat sig 4300 delar in i första åket 13.04. Det är bra mellantid även det. Han har 1400 delar efter bara vid mellantiden efter ledande Englund. Då ska vi se om han kan hålla samma fina stil. Han då upp 13.19 upp till mellantiden i första åket. Har han, och det är bara 500 delar sämre än vad bästa mellantiden är i den här klassen idag.
Kai Florin alltså på andra plats för mellantiden. Då ska vi se om han kan få en fin avslutning och åker in Volvo 240 då även han. Han går mot 12.86, 12.86 då är han 41 hundradelar efter upp till mellantiden Jody Eriksson. Upp till mellantiden. Då ska vi se om han kan plocka in kanske ytterligare 12.96 hade han i första åket upp till mellantiden. Han får 12.47 och det är bra tiden. 200 delar sämre bara än vad bästa tiden är. Då ska vi se om han kan visa hemma publiken vad han går för att ha upp i sista avdelningen. Och det är kul om man kunde få. Start nummer 6, det är Mats Jönsson i Fnäsen och Helsingin. Grönning på 84. I första åket här får han 12.64. Då är det 2900, eller 1900 delar sämre än vad bästa tiden är i den här klassen och tävlingen alltså. Vi ska på Sundsvall och rattar en Ford Escort. Han hade upp till mellantiden i första åket. Och 12.55 och 12.55, det är en bra mellantid. Det var en tiondel stämmer än vad bästa förare har i den här klassen, som alltså fortfarande är Per Englund ifrån Bollnäs. Micke Lundberg som är på gång, han hade ingen bra första åk. Han ligger ju tvåa i kuppen och han vann ju här i fjol. Han hade mellantid första åket på 13.37, här får han 12.52. 12.52, det går ju det. Bra mycket bättre då för honom, han är bara 700 delar efter den bästa världstiden av Micke Lundberg. Då ska vi se vad han kan göra åt sin tid, 35.62. Det är 12.91 och i första åket upp till mellantiden. Kjellström får en mellantid på 13.19, det går lite för brett för Kjellström här i krokarna. För att det ska vara riktigt, riktigt nyttigt. På 12.63, det får vi säga är en hyfsad tid. 1800 delar efter bästa tiden då, upp till mellantiden Billy Eriksson. Henrik, han är ju bra med i Kuma-gruppen. Han ligger i 17 i första åket, 12.28 har han i andra åket. Då är jag klart bäst på den tiden. 1700 delar bättre än vad nästa man har. Och då är han ju på gång här, Henrik Flodin. Och ska han nu då kunna draget lastvagnar i Hälsingland. Pontus Westman är den nästa åkare. Han ligger fyra i NLTV. Han är första åkaren på mellantiden 12.93. Här får han 12.43. Då är det den andra bästa mellantiden. Han är 1500 delar efter Henrik Flodin upp till mellantiden. Då ska vi se om Westman kan hitta på då. Ska han kunna matcha både Flodin och Lundberg upp i hävlingar. Det är han som kommer här nästan med 13.17 upp till mellantiden. Han var fin. Nu ska vi se, han får 12.58 får vi för honom. Och vi jämför det med 12.28 som alltså är den bästa nu då på Henrik Flodin. Han har 3/10 efter Lars Svensson. Tona, han hade upp till mellantiden i första åket 12.69. Då är han 1200 delar snabbare i det här andra åket. Det är han som vann den förra deltävlingen i Kuma Cup. Ska vi se om han kan matcha Florin. Det kommer han då för 12.58. De 3/10 för sent ute. Stig Englund, han hade 12.73 första åket, så han har förbättrat sig idag en 1500 delar. Då ska vi se. Anmälare för han är Nordkraft Service AB. Det är den andra bästa mellantiden då. Blott 800 delar efter
ledaren Henrik Schulin här, Anders Sundström. Då ska vi se om han kan matcha Henrik Schulin när det gäller den här Savora åka. Då ska vi se om han kan straffa Henrik Schulins tid. Här kommer Savora. Här kommer den här tid på 12.30 år. Då är han 200 nedan efter Schulin bara. Och det är väl ingenting han är nöjd med då Savora. Han ska ju vara i topp. Väldigt gärna vill han ju vara det. Och då ska vi se hur det är då Mats Lennert. Han hade 12 och gått i 9. Här kommer han också med en tid på 12 och gått i 6. Då är han 300 delar bättre än det första åket. Han är en dryg halv sekund för sent ute för att vara med den absoluta toppen då här i det andra åket. I åket ligger Lasse Nygren ifrån Ede i sin Ford. Han hade upp till mellan tiden 12 och 6. Får han 12.41 och då är han 1300 delar efter Florin då, som har den bästa mellantiden. Han är 1100 delar efter Samora som leder då än så länge något. Han har för närvarande en sjätte plats idag. 12.63 första gången. Han tar upp till mellantiden upp mot mellantiden och får 12.38. Han en tiondel efter upp till mellantiden. Och visst är han med. Han har 800 delar upp till Samora då. Nilsson, han har nu trillat ner till en sjätte plats. Här kommer Nilsson på den mellantiden från 12.56. 12.56, 2800 delar efter upp till mellantiden. Och där har vi Sune Hultman på gång. Då ska vi se vad vi kan klara på honom på som är den. Här får vi 12.90. Och då är Sune Hultman en bra tid. Han har en tiondel efter ledaren Kenneth Olsson. Då ska vi se vad han kan hitta på med den. Mellan tid i första åket på 14.40. Får vi 13.84 på honom, då förbättrar han sig alltså med 5600 delar. Bengt Johansson upp till mellantiden. Och 39.80 är det den tiden han ska förbättra. Då kommer han i sin Volvo 142. Kramen ligger i det som är så gäller att finna en växel då. 15.43 konstaterar vi. Det är svårt det där, vi har två händer på ratten och växlar samtidigt. Det går inte. Det var det han fick erfara då, Lennart Karl. Och här får vi en relativ på 14.32. Då är han 1600 delar sämre då i det här åket. Folke Persson, då ska vi se om han slutar i 39.37 ska kunna förbättras. Han lär ju göra det här för att klara av att gå till morgondagens final. 14 är Tony Jonsson ifrån Järbo. Han hade i första åket 13.98 upp till mellantiden. Här klockar honom för 14.01 var det 300 delar sämre än man hade i första åket upp till mellantiden. Tony Jonsson. Från Jönsle, han åker en Opel Kadett GT. 13.59 han är i första åket. Här får han 13.47. 13.47 får han upp till mellantiden Hans-Ivar Galip. Då ska väl han kunna förbättra sin sluttid också då. Han har ju 1200 delar bättre mellantid. Nej, det går inte alls. Han hade i första åket 13.65 upp till mellantiden. Han har ner två placeringar från första åket till 35 plats. Förbättrar den här tiden 13.87. Det är 2200 delar sämre då man hade i första åket. Hasse Andersson är den fjärde bästa med den tiden i det här andra åket. Kan vi konstatera det fall ifrån New Stars motorhund. Han åker in golf även han. Och 14.19 jämfört med 13.67.
Torbjörn Palini från SK Sundsvall. Han hade i första åket 13.45. Här klockar vi honom för 13.19. Då går det 26 hundradelar snabbare så här långt för Palini i det här andra åket. Han hade 38.08 i åk 1 upp till målet. Det räcker till inte att han åker i förskott med MK1. Han hade i första åket 13.71 upp till världen. Han sa att det blir lite salig för 25 000. Det står det på sen, han hade 13.24 upp till mellantiden. Det var jämfört med 13.57 i första åket. Fortsätter i samma fina stil och förbättra tiden, kanske du kan få en 30. Startar med 102 är Tony Sjögren från SMK Gävle. 37 och 93 han hade i första åket. Han hade 13.57. Här kommer han och låser ut fram ljud för att stå härliga till. Och vi plockar honom på 13.82. Kommer lite för fort in vet du, mot handvalen här, så han är tvungen att stå på hejdan lite för mycket. Och det kostar ju dyrbara 110 delar. Och där får han ju ett kast som Ljusdals motorklubb åker i en Opel. 28 under plats handen efter första åket. Han trillar ner till 30 och andra. 13.45 handen i första åket till mellantiden. Här får han en tid på 13.08. 13.08 har han då upp till mellantiden och då förbättrar han ju sig med 30 700 delar upp till mellantiden Benny Persson. SK Sundsvall åker i Ford Escort. Han hade upp till mellantiden 13.96 i första åket. Här har vi honom upp mellantiden. 14.63. 14.63. Och du borde skaffa dig till cylindergosse så det gick lite fortare för dig. Det låter som det går på tre det där bara tycker jag. Vi vill till att skruva lite inför morgon. P.O. Björklund har startat med 71. Här har han en tid på 13.29. Och då förbättrar han sig då nästan lite drygt en halv sekund. Upp till mellantiden P.O. Björklund. Det är den femte bästa mellantiden i det här andra åket. Nästa man, han... är från Gästrik RT, åker i en Volvo 240 och han hade 13.69. 13.64 och vi får en mellantid på 13.61 och det är 300 delar bättre än vad han hade i första åket. Han ska förbättra 37 och... SMK Gävle, han får en mellantid på 13.24. Det jämför vi med 13.40 i första åket. Det var alltså 1600 delar snabbare då, så här långt för att peka Putto. Då ska vi se vad han kan få för sluttid då. Han hade 37. Mikael Broman, han hade en mycket bra mellantid i första åket. 12.90. Var den andra mesta mellantiden i det åket. Han har fina störningar på vägen upp. Där får vi en tid på 13 blankt. 13.00. Då blinkar han vänster där uppe. Jag hoppas att han håller höger i alla fall. Annars går det väl åt fel håll. Bättre än åkt då i alla fall Anders Lundberg. Här kommer han då upp mot mellantiden. Jag bara väst. Anders mot mellantiden och 12.95. 12.95, ja. Det är bra med. Han är 1500 delar efter Kenneth Olsson då vid mellantiden. Det är den fjärde mesta mellantiden. Det rör sig i toppen här. Då ska vi se vad Lennart Hägg kan hitta på att göra. Han har redan åkt. En mellantid på honom på 12.78. 12.78 och det är den bästa mellantiden i den här klassen som Lennart Hägg har. Då ska vi se vad han har på gång då. Han hade i första åket 37.07 upp till mål. Och så Patrik Nilsson från Umeå AK. Han... och vi får där RS 2000. Han hade i första åket 13.20. Här får vi en mellantid på 13.32. Då är han 400 delar sämre då i det här andra åket än vad han lyckades prestera i det första. Han hade upp till mål i det första åket 36.97. Här är han. 1904. 1900 delar sämre går det då för honom så här långt i det här andra åket.
herr Persson ifrån Järpo. En C-förare är det. Bordeskort, han hade i första åket 13:35 upp till mellan 9. Här får han mellantid på 12:76. 12:76, och det är den bästa mellantiden då. Idag 12:76, och då ska vi se vad Lars Johan Kansson, hur han kan förvalta de hundradelarna han har till god. Startnummer 94 är Mattias Hägg. Han hade 13:30 upp till mellantiden i första. Här får han mellantid på 13:12. 13:12, då är han 1800 delar snabbare, då är det andra åket än vad han lyckades med i första. Det är den åttonde bästa mellantiden i andra åket för Mattias Hägg. Han ska förbättra sin Ljusdals RC och åker i en Volkswagen Golf. Han hade upp till mellantiden i första åket 13:56. Här får han en mellantid på 13:68. Det är 1200 delar sämre alltså än vad han hade i första åket. Och han hade upp till mellantid i första åket 13:41. Och det är han alltså 22 hundradelar snabbare än vad han var i första åket då, i Janne Hellgren. Men ska han 95. Mikael Söderholm har startat nummer 75. Han kommer då i sin lira golf upp mot mellantiden, och vi klappar honom på 13:63. Då är det 1400 delar sämre än han hade i första åket. Han är hela en 8700 delar efter mellantiden Mikael Söderholm. Närvarande Hollander, och det är ingenting han är nöjd med, jag lovar. Han har större förväntningar än så på sig själv. Han har ju haft fina framgångar. Han har en fin placering här i fjol också, här på andra mellantid på 13:62. Ja, det stämmer inte riktigt för Hollander. 13:54 han hade första åket och han har 1500 delar sämre nu i det här andra. 1400 delar rätt då har han i det här åket. Hans Eriksson, det är den femte bästa mellantiden i det andra åket. Tjugoandra plats. Det jämför vi med 13:54 i första åket. 4900 delar sämre är han då. Är det 4900 delar bättre är han naturligtvis, han åker på 13:05. Du ska 13:26. Här får han en mellantid på 12:97. 12:97, det är 2100 delar efter vid mellantiden. Lasse Johansson som alltså har den bästa på 12:76 då så här långt. Järbakaren presterade. Och nästa man är då Thomas Nordström. Här får vi 12:96, då är han 2/10 efter Lasse Johansson i mellantiden. Förbättrar sig alltså 1500 delar från först. Han hade den fjärde bästa mellantiden på 12:95. Sen vinnades inte riktigt. Han får en mellantid på 12:72, det är den bästa mellantiden. Bästa mellantiden alltså för Dick Larsson. Och då håller vi över tummarna då hemma publiken för att han ska kunna få till det här i andra åket. Och eventuellt avancera någon placering då. Tommy Målangeri, han åkte på 13:10 upp till mellantiden i första åket. Här får han en mellantid på 13:17. Då är han 700 delar sämre då i det här åket upp till mellantiden. Och det var den 14:e bästa mellantiden i åk 2. Låg efter första åket på 6:e plats. Har nu... Han hade mellantid på 13:09 första åket, här får han 13:17, men 800 delar sämre då Ola i det här andra åket. I Timrå, då ska vi se om han kan göra om den brannan.
stort. Här kommer han upp på mellantiden. Förresten kommer den första åkerna på våran 12.97. 12.97, det är 1900 delar. Han är ännu mera. Han är 2500 delar efter bästa mellantiden. Är det väl jämnt så det förslår. Och fler åkare är det som är aspirant på tentplaceringen. Och först ut här som är 92, han hade 13.04 som mellantiden förstås, han var 13.07 för Ilpo Sällinan då upp till mellantiden, han 300 delar sämre än det första åket. 87 då i sluttid och han har 12.95 upp till mellantiden i första åket. Och där går det väldigt sprätt, 12.79, ja, det är en bra mellantid. Han är 700 delar efter bästa mellantiden, bara Niklas Persson. Och då ska vi se om han kan hålla samma fina tempo hela vägen upp och eventuellt på en hundradel till godo på Niklas Persson. 12.98 hade han upp till mellantiden. 12.92, ja. Då är han 2/10 efter bästa mellantid i Jerry Sundberg. Oskar hade bästa tiden i första åket på 12.80, då är vi nere på 12.72. Här kommer han åt för en mellantid på 12.46. 12.46, och då är det en bra mellantid på Kenneth Olsson. Då leder han faktiskt med 1500-delar före Dick Larsson upp till mellantiden. Och då skulle jag kunna tänka mig att han har allvarliga funderingar på. Och då har han ju tappat allt som kommer till att göra det här.
Yeah.
Det är
13 hundradelar efter Gunnar Eriksson i mellantiden. Stämmer då. Det är mellan 10 och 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 10 och
förlorat oss mellantid även idag. Vi har sagt samma mellantid. Det är faktiskt den allra bästa mellantiden idag.
delar. Det är Lars-Åke Åkerlund som har fortsatt upp den här tiden. Här kommer
Han åker för Hede motorklubb och han hade 14 och 13 i första åket upp till mellantiden.
ska vi se vad han kan prestera här. 11.92 då första förändringen sikta på oss och sen Robert hade. Samma som
Sören Häggström fick det. Så de delade en åttonde plats, Thomas Svensson och Sören Häggström. Då är Lasse Lidgren på gång. Han hade ett par år. Då är det Per Englund från Wolles som är på väg. Han laddar upp till mellan tiden i första åket, 12.40. Här kommer det Englund från Englund. Fast före Per Englund då. Det första åket på tionde placering hade han då. Nu har han blivit till 13:e placering. 12.54 hade han upp till mellan tiden i första åket. Här kommer Englund. Pontus Westman som är nästa man. Han hade 12.48 upp till mellantiden i första åket. I den klassen. Så att, det var en av de största framgångarna han har haft någon gång. Då har du honom upp mellantiden. 12.59 handlade första klassen. Det är Hans Karlsson, Thomas Svensson och Sören Häggström som är en av dem. Henrik Lidström. Här är då kommer han på 13:e plats. Och han har inte kört något riktigt bra den här helgen här heller. Nu ska vi se om han brukar göra något väldigt bra. Tjena backen. Här kommer han. Han hade 12.33 i första åket. Till och med den tiden. Här kommer, kommer de med en tråk och 17 i första åket. Då ska vi få efter första åket och han har nu åkt ner till en 5:e plats. 12.46 hade man i första åket upp till mellantiden. Mellantiden i första åket på 12.13. Vem är det? Han har på 11.98 och här kommer då Samora. Motorklubb och han hade i första åket 13.60 upp till mellantiden.
Och här kommer nästa avsmed Patrik Nilsson. Han hade 13:36 för 2 minuter mellan tiden. Här kommer i första åket upp till mellan tiden. Jämföra hans tid med 12:91. 19:e plats ifrån första åket har låt ner till en 24:e. 13:16 har han i första åket. Från Ljusdals motorklubb åker han och kommer i kadett GSI. Han hade också mellan i det 13:03. Satt i första åket 12:92 till mellan tiden. Nu ligger han för närvarande på
Då är det Dick Larsson som är på gång hem och åkaren han står på 37 för skogen. Nej, här får han ju en bollsändning då. Alldeles före mellantiden. Nu ska vi se vad som blir. Han gjorde en mindre bra första avdelning och andra. Så var de 14 bästa mellantiden första åket. Samora i bilen. Kom vi se om den svarta överlever när han kom ner. Han hade alltså 800 delar sämre tid än nu då enligt första åket.